Ja, välkomna till TV Sydväst. Vi sänder här kväll ytterligare ett avsnitt i vår serie Gäst hos Sydväst. Med mig, Lasse Nyman, eller Uffe Larsson som utfrågare och programledare. Ikväll får ni hålla till godo med mig, Uffe, ute och på andra uppdrag. Som gäst har vi en person som ni har sett tidigare i TV Sydväst program. Så vad vi gör är att ikväll är det ytterligare en av våra medarbetare eller ska vi säga bidragsgivare med olika program som vi har passat på att intervjua om hans liv. Och jag hälsar välkommen till ingen mindre än Fred Goldberg. Tack så mycket. Fred, du, dig har ju många sett i TV Sydväst öppna kanalen för dina inslag nu sedan några år tillbaka med Freds Polarhörna. Och vad många av dem, framförallt de som har sett dina program, vet om dig är att du är polarhistorisk forskare. En del andra känner kanske till att du har en forskarbakgrund inom svetsning från svetsningsteori, svetsningsteknologi säger man så. Ja. Från KTH, Tekniska högskolan. Men i övrigt så tror jag inte du är så känd. Något av en doldis. Och du har många saker du har pysslat med, eller hur? Jo, det har blivit en hel del saker. Det har blivit en hel del. Får jag börja räkna upp några så får du protestera om jag nämner för många saker. Du är ju, förutom då att du har varit forskare som vi sa på Tekniska högskolan och uppfinnare och affärsman och lite av varje och polarhistorisk forskare, så har du hållit på med allt möjligt och letat efter olja. Du är flottan är du utbildad helikoptermekaniker och du har flygcertifikat, du är pilot och du har varit reseledare i arktiska trakter. Jag skulle nästan vilja gå så långt som att säga att du är lite av det man skulle kalla en klassisk äventyrare. Med alla möjliga. Är det något jag har glömt här? Du har varit postmästare. Ja, det har också varit, ja. Ja, det är nästa, väl mer tillfälligt på arktiska områden. Det är nästan lättare att säga vad inte har varit. Postmästare och allt möjligt har du pysslat med. Och ja. Organiserat utställningar och så vidare inom naturhistoria och kulturhistoriska områden. Och sen gör du ju filmer också. Det händer ju att jag gör lite dokumentärfilmer. Det tycker jag är väldigt spännande. Men har inte jag glömt en sysselsättning i det här som inte är särskilt äventyrlig? Som många uppbinder ihop med lite pillande. Du är filatelist. Ja, just det. Det stämmer. Glömde du själv? Vad konstigt. Ja, varför jag pratar om det är för att är det inte så här att många av de här äventyrliga sysselsättningarna, att det är filatelin ursprungligen som har lett in på det här. Stämmer det? Ja, filatelin har kommit att bli en slags röd tråd till mina olika upplevelser. Den knyter mycket kontakter och de har jag utnyttjat här och var då och då. Och det började ju med att min morfar var mycket stor samlare och var generös och han ledde in mig på den banan. Du är född i Oslo 26 augusti 1942. Det stämmer bra. Och ganska tidigt visade du intresse här förstått för just hos din morfar och mormor för filateli. Du hade någon bild där tror jag på. Ja, jag har en bild på min mormor och morfar. Och jag själv är också med i bild som vi ser där. Och när jag var 2,5 år gammal så studerade jag hur min morfar tvättade av frimärken från kuverten och lärde mig hur det skulle gå till. Och en dag så skulle morfar posta några affärsbrev och medan han var ute i hallen för att ta på sig rocken så kröp jag upp på skrivbordet och rev av frimärkena från hans brev. Och han tog det med jämnmod har jag fått höra så att, och insåg att jag kanske skulle bli något bra filateliämne i framtiden. Det räcker kanske med den där bilden, nu får vi hoppas att... Ja, tack. Så det var så ditt filateliintresse startade? Ja, det var min första kontakt med frimärken kan man väl säga. Sen när jag var 4 års åldern så hade jag eget album och samlade och det rullade på ganska bra och... Ja, men vi hoppar tillbaka lite här. För vi såg en bild när du var 9 månader. Mm. Och då var du i Sverige, men jag har förstått att ditt första äventyr upplevde du i början av november 42, bara 10 veckor gammal. Du var med om en dramatisk flykt undan kriget. Ja, just det. Jag är född i Oslo under andra världskriget. Och
Vår familj fann det nödvändigt att fly till Sverige för att överleva. Fast det lustiga är att egentligen var det en fråga om att delvis komma tillbaka. Din familj som bodde i Norge då hade inte helt men ganska stor del svenska rötter, eller hur? Ja, både min mormor och morfar var födda i Sverige. Men när min morfars far, han beslöt sig för att flytta till Oslo för att hans barn gick på universitet och högskola i Oslo som var närmare Karlstad än Stockholm på den tiden när det var union mellan Norge och Sverige. Din far är född i Karlstad och din mor i Östersund, va? Nej, min morfar var född i Karlstad. Förlåt morfar, jag säger fel. Din mors far är född i Karlstad, ja, just det, ja. Och din mors mor född är född i Östersund. Ja, just det. Så att den här flykten till Sverige, det var på sätt och vis, kan man säga, efter några decennier en flykt hem. Ni hade redan ett ursprung i Sverige delvis. Ja, vi hade släktingar i Sverige, vilket underlättade att komma till Sverige då när vi hade släktingar där. Mm. Det är riktigt. Så kom du då till Sverige och det här frimärksintresset fortsatte när du började skolan? Ja, då, det höll i sig. Och när jag var 15 år, då hade min generösa morfar försett mig med ganska mycket frimärken. Så jag hade både Norge och Sverige komplett i stort sett. Hade du inte en bild här med dig som frimärkssamlare? Jo då, det, ja, det kanske jag har, vi får se. Vi hoppar över den här, Men i alla fall, när jag var 15 år då, så hade jag Sverige och Norge komplett. Mm. Och jag letade efter ett nytt samlarområde. Och då råkade jag läsa i National Geographic om internationella geofysiska året som då hade börjat, och då fick jag syn på en japan som var postmästare i Antarktis och stämplade brev, och det tyckte jag såg spännande ut. Så då bestämde jag mig för att jag skulle försöka samla post från Antarktis och polarexpeditioner. Ja, det var något, det var i National Geographic du fick syn på den. Vi har en bild på det som vi kan få se, va? Ja, den har vi framme. Där, ja. Där är den. Och det var väl den här bilden som startade mitt polarintresse, kan man väl säga. Och det kommer att bli en hel del polaraktiviteter som resultat av det. Och i med det så blev du så att säga polarfilatelist, som du har kallat dig för. Ja, jag skickade då brev till alla de expeditioner jag kunde finna ut var på gång i Antarktis. Mm. Och vi ser i bild nu ett japanskt brev som jag fick tillbaks och som gjorde att man blev väldigt taggad på det här. Det var ett brev på rispapper med speciellt tryck och fin stämpel. Och det tog ett år innan man fick tillbaka posten. Och det var alltid spännande att se vad som skulle komma tillbaka. Och här var från Scott och Fuchs färd tvärs över Antarktis. De hade ett speciellt tryckt kuvert. Och från den ryska expeditionen fick jag ett kuvert med intressanta frimärken på. Så att, i många år så skickade jag ut varje år post till alla olika baser. Det mesta kom tillbaka. Men ibland kunde det ta lite tid. En gång så tog det 17 år faktiskt innan brevet kom tillbaka. Det här då verkar ju fortfarande lite, ska vi kalla, skrivbordsrelaterat. Du brevväxlar och specialiserar dig på frimärken med stämplar från polartrakter och polarexpedition. Men det här skulle leda till att du så småningom som vuxen deltar själv i olika polarexpeditioner och blir lite mer konkret äventyrare. Ja, jo, det är riktigt. Och det började ju med att jag ringde amerikanska ambassaden för att ta reda på vad det var för baser och man kunde skicka post till uppe vid Nordpolen. Och jag blev kopplad från den ena personen till den andra och ingen hade en susning. Men efter 8 omkopplingar så råkade jag bli kopplad till den nyanlände vetenskapsattachén som hette Bill Littlewood. Vi har en bild på honom, tror jag, där. Och då visade det sig att han var själv samlare av polarpost. Och vi fann varandra direkt och vi träffades ganska ofta. Och jag hade mycket norska och svenska frimärken som han var intresserad av. Och han hade själv varit 5 år i Antarktis och jobbat där. Och hade mycket post därifrån. Så vi tillbringade många dagar och nätter och bytte frimärken. Och jag hade en vespa på den tiden och åkte ut till Enskede där han bodde. Och då kom jag med en stor resväska full med frimärksalbum. Och när hans fru öppnade så såg hon resväskan och sa: "Jaha, du tänker stanna här för gott." Mm. Du, men det här ledde så småningom att du började åka, eller hur, till polartrakten och var med om expeditioner. Men innan det så har du en annan, så att säga,
person som är känd i polarsammanhang. Jag tänkte på den gamla chefsniga navigatören från SAS blir du bekant med. Ja, och det ledde också till ytterligare kontakter med polarkontakter, om jag uttrycker det så. Jo, genom Bill Littlewood så fick jag väldigt många intressanta kontakter, bland annat då Einar Sverre Pedersen som var chefsnavigatör på SAS. Och, kan få en bild på honom. Och det var på Bill Littlewoods 40-årsmiddag som Einar Pedersen var där, och jag skjutsade hem honom efteråt och lärde känna honom lite grann. Och sen, kanske du ska berätta för tittarna, vem är det Einar Sverre Pedersen han hette? Ja, just det. Ja. Vem han var? Ja, han, det är kanske bortglömt numera. Ja, delvis det, i alla fall. Kan, han lever fortfarande och bor i Alaska. Han är en mycket gemytlig man. Och han hade Roald Amundsen som idol när han var ung och tränade upp sig tidigt och var ute med hundar och körde hundsled i Jotunheimen. Han bodde i Trondheim på den tiden. Men det han var känd för på 50-60-talet, inte att han var polarintresserad, eller hur? Utan det är någonting helt annat. Ja, han var polarintresserad och insåg att framtiden var att flyga kommersiellt genvägen över Nordpolen då, mellan Europa och Asien och Europa och USA. Och Japan, ja. Så han satte igång och utvecklade navigationsinstrument som gjorde det möjligt då att med kommersiella flygplan flyga från Skandinavien till Japan. Och, så han var navigatör på de här allra första flygningarna då, över Nordpolen. Jag hade en bild, har jag för mig, av det här gridsystemet. Det kommer. Ja. Och här ser vi Einar Pedersen med sin fru Ingrid. Om vi får dem i bild. Och Ingrid, hon var utbildad pilot och med Einars hjälp så var hon den första kvinnan som flög över Nordpolen på mitten på 60-talet, som hade ett eget flygplan som de flög med. Och här har vi det här gridsystemet då, som är en specialkarta för att man ska kunna navigera över Nordpolen där inga kompasser fungerar. Och man använder sig då av tröghetsnavigering, men det är också en stjärna som skickar ut en radiosignal, så man har ett särskilt periskop på flygplanet och kunde pejla in den här stjärnan och det underlättade navigeringen. Så det fungerar väldigt bra. Och vi ser då den första flygningen med statsministrar och kungligheter då, som gick från Skandinavien till Tokyo rakt över Nordpolen. Och det var ju en världssensation den gången. Samtidigt som du nu börjar berätta lite om de kontakter du fått och som ledde till dina olika resor och dina filmer om Svalbard och andra ställen i Arktis, olika jubileum. Samtidigt med det här så studerade du och blev forskare. Först gick du i norra latin, eller hur? Ja, jag gick i både realskola och gymnasium i norra latin. Och det var ju då under skoltiden jag fick mitt polarintresse. Men sen när jag började på Tekniska högskolan så bestämde jag mig för att bli civilingenjör, för att jag trodde inte man skulle kunna försörja sig så bra som polarforskare. Det fanns bara en tjänst i Sverige och det var Walter Schütt som hade den. Men då lyckades jag utbilda mig på så vis att jag fick konsultjobb på Spetsbergen bland annat, som teknisk rådgivare i verkstäder där uppe. Så jag fick åka lite upp och ner till Spetsbergen. Så du har letat olja och gas och sådana saker, både väl i Sibirien och Svalbard och lite olika ställen? Nej, det var på Svalbard. Det var just Einar Sverre Pedersen som med sina bröder startade upp ett bolag som heter Norsk Polarnavigation. Och historien var att de först skulle bygga en flygplats på Svalbard, för det var liksom genvägen till Japan, och man skulle då kunna mellanlanda då med de här motorplanen, så det vore väldigt praktiskt. Men de blev halvvägs i bygget blev de stoppade av politiska skäl, ryssarna protesterade. Men de hade upptäckt att det var en massa olja på marken där de jobbade med att göra en bana och misstänkt att det kunde finnas olja på Svalbard, så då ändrade de verksamhet och började leta efter olja. De hade mycket omfattande verksamhet med det, och jag fick tillfälle att köpa en option till ett mycket intressant fält där, och den lyckades jag då föra vidare till ett svenskt konsortium med 22 kommunala kraftbolag och Vattenfall och några företag till. Så vi gjorde en rejäl borrning där uppe. Så här har vi alltså en sida av din karriär som oljeletare och affärsman och entreprenör. Entreprenör har du varit i en massa andra områden också, vi kommer till sen. Ja. Jag tänkte innan vi fortsätter här med dina resor, skriverier och filmer och sånt som du har gjort om Svalbard
och om andra polarområden, Arktis och Antarktis. Så hade du ju en civil karriär också som forskare. Du fortsatte på teknisk och specialiserade dig på... Du gick maskinlinje, eller hur? Ja, just det. Jag gick maskinlinjen och då ingår obligatoriskt ämne något som heter svetsteknologi. Och jag satt på ett seminarium där och vi hade en gästföreläsare från ett stort svenskt svetsföretag som heter ESAB. Och han berättade om att det var ett 60 år mysterium varför det blir väldigt hårda kanter när man skär stål. Kanterna blir hårda på grund av en kraftig uppkolning, men man visste inte varför det blir det och hur man kan undvika det. Men den allmänna uppfattningen var ju att det är på grund av acetylen som det blir så där hårt. Alltså brännmaterialet själva, det som, ja, kanten man har skurit. Det som kommer från svetsgastuberna. Ja, det är acetylen. Ja. Acetylen, där skulle kolet ha kommit från. Ja, just det var den allmänna uppfattningen. Men du trodde annorlunda? Ja, jag var ju intresserad av massa olika saker och hade förmånen att bo i USA ett år och var intresserad av atomfysik och sånt där och besökte Lawrence Radiation Laboratory i Berkeley och träffade Seaborg där som är mycket känd forskare och hade lite hum om isotoper och sånt där. Och då när jag satt på det här seminariet så insåg jag att det var väldigt lätt att lösa det där mysteriet. Så vad gjorde du? Så jag sa till min professor efter seminariet att det är bara jag så och så och så, så har man ju svaret på alltihopa. Och vad svarade han? Han bara tittade på mig och så sa han, ja, när kan du börja? Och då förstod jag att det var ju då ett bra uppslag till ett examensarbete. Och då gjorde du din examensarbete i, du gick på maskinlinjen på på Tekniska högskolan. Och om jag förstått rätt så, som det ofta händer när någon har ett bra examensarbete, så fortsatte du med det här och utvidgade det till doktorsavhandling. Ja, mina resultat var ju inte alls det man trodde det skulle vara. Det var ju inte acetylenet som orsakade den här uppkolningen, utan det var en helt annan process som sker i själva skärprocessen i stålet. Så att när jag presenterade det här på en internationell konferens så väckte det stor sensation och jag var plötsligt expert över en natt. Och då blev jag liksom fast i det här gamet och fortsatte undersöka hur de gasgruvna kanternas metallurgi påverkar den statiska och dynamiska hållfastheten i stålkonstruktioner. Och då fortsatte du att forska det här Tekniska högskolan blev teknologie doktor för små. Ja, först blev jag teknologie doktor och sen blev jag docent lite senare, 1975. Och hur länge höll du på där? Ja, Tekniska högskolan med din forskarkarriär? Ja, så när man doktorerar så blir man utsparkad. Ja. Då får man inte ha någon anställning längre när man är färdig. Det är så väl ordnat i vårt samhälle att man får inte vara kvar då när man är färdigutbildad. Men det var till 75 om jag inte är fel informerad. Ja. Men då började du, samtidigt med allt det här som vi nu bara har berört om din polarverksamhet, så började du en karriär då som svetsartekniker inom näringslivet eller som konsult med eget företag och uppdrag, eller hur låg det till? Ja, jo. Jag visste ju om i god tid att jag inte skulle ha något jobb kvar när jag är färdig med min docentur och så vidare. Så att jag hade startat ett eget företag och satt igång att utveckla produkter för att skära stål snabbare och med högre kvalitet. Jag var ute på alla stålverk och skeppsvarv och lyckades få fram ett par produkter som gick väldigt bra ända tills det blev den stora stålkraschen 1978. Då försvann nästan alla mina kunder. Och då fick man hitta någon ny produkt, så jag jobbade med lite elektronik. Jag blev inkopplad som konsult att svetsa titan åt ett företag som heter Permascand. Men du fortsätter alltså efter du lämnar teknisk, som man säger lite enkelt, då 75. Fortsätter du med att vara teknisk konsult och olika företag och inom svensk näringsliv? Men jag tänkte att du fortsätter sen med andra uppfinningar inom andra områden och var entreprenör även inom det här, inte bara som det här med som vi pratade om energi förut. Men jag tänkte att innan vi går tillbaka till det skulle vi titta lite på den här fortsatta polarverksamheten. Du hade ju, var ju nu samtidigt parallellt med det här, så bedrev du polarhistorisk forskning, stämmer det? Ja, jag insåg att vara polarforskare inom naturvetenskapen, det var ju så många andra som så småningom höll på med det, så att jag blev mer och mer intresserad av polarhistoria då, som genom att jag samlade polarpost och hittade post från Amundsen och Nobili och Nansen och Nordenskjöld och sånt där, så började jag skaffa böcker och läsa mer, så att det blev ett större bibliotek till slut och gamla kartor
Och sen blev det föremål och dagböcker. Och det ledde i sin tur till att jag fick uppdrag att göra utställningar. Ja, det var det jag tänkte. Sjöhistoriska museet gjorde en 100-årsjubileumsutställning om Otto Nordenskiöld. Och jag hade väldigt mycket material från honom och hans familj. Har du några bilder att visa för dig? Nej, det har jag inte. Och så det var ju väldigt spännande. Och sen fick jag uppdrag från Frammuseet i Oslo att göra en utställning om Amundsens postala verksamhet genom alla olika expeditioner. Och det blev så bra det samarbetet att jag fick uppdrag att göra en ny utställning om luftskeppet Norges färd över Nordpolen. Jag tror du hade det här från som visade just Fram. Ja. Skeppet Fram i Norge, stämmer det? Det kanske vi kan trolla fram. Så. Men berätta under tiden här, du fick olika uppdrag alltså. Museer och jubileum och så vidare. Du var inblandad när det gällde 100-årsjubileet för flygningen, första flygningen. Ja, över Nordpolen. Ja, just det. Fast förlåt, det var väl inte 100 år, det var väl 75-årsjubileum? Ja, 75 år sedan. Det var för 5 år sedan. Och det var ju väldigt spännande. Och jag hade haft turen att komma över en massa originalfotografier som var tagna i samband med den expeditionen. Och då så gjorde vi en utställning med det här intressanta bildmaterialet på Frammuseet, och chefen där, jag frågade chefen så här på skoj att du bjuder väl in kungen att inviga utställningen, för det är alltid lite spännande. Nej, det tänker jag inte göra, sa han, för att jag vill att han ska komma nästa år och då ska vi ha en 100-årsjubileumsutställning, och kungen kommer inte varje år i sådana sammanhang. Ja, det är okej, sa jag då. Men sen en vecka innan vår utställning skulle invigas så ringer museichefen och berättar att jo, han vill bara tala om att kungen kommer och inviger utställningen. Och det lät ju väldigt spännande, så att jag fick då nöjet att i en halvtimmes tid som vi ser på bilden här. Jag har inte fått ut den bilden. Vill du backa till den fram? Jag tror inte. Nej, det går inte. Nej. Men om vi får in bilden vi har nu så där har vi den, så står jag tillsammans med kung Harald, och bakom mig står chefen för Norsk Polarinstitut, Olav Orheim, som är en känd polarforskare och glaciolog. Och det var väldigt trevligt. Och det som hände sen, det var att direkt efter invigna utställningen så var vi bjudna på en flygtur till själva Nordpolen. Är det här en bild från samma utställning? Ja, just det. Ja. Och vid den här, när vi då skulle flyga till Nordpolen, så skulle vårt plan vara på Nordpolen exakt vid samma tidpunkt då Amundsen var där 75 år tidigare. Det är fortfarande utställningen här, eller är ni på vägplanen? Så att vi, här är ni på flygplats. Så vi bussades ut till Gardermoen. Och det var lite lustigt, för att då stod vår flygning upptagen på den stora tavlan där, destination Nordpolen. Och det var ett himla surr där när folk såg det där och undrade, kan man flyga till Nordpolen? Finns det flygplats där? Ja, man vet aldrig nu för tiden, och det var ett himla surr. Så när vi kom fram till gaten så stod ju då Nordpolen som destination, och tillsammans med Amundsen, Riese Larsen och andra släktingar till polarfararna så åkte vi dit, och det var en väldigt spännande SK 1926 är flightnumret. Ja, gissa det efter det året när man flög över, när ja, det var det året Polen blev krossad med flyg första gången. Ja, just det. Men det var ett luftskepp. Ja, det var det. Amundsen hade ett luftskepp. Ja, han köpte ett från Italien. Men det hette inte Italien, det är någon annan expedition. Det var 2 år senare. Ja, det var 2 år senare. Det här luftskeppet hette Norge, va? Ja, det döptes till Norge, ja, just det. Och det här var då alltså 75 år senare. Mm. 2001 borde det vara, eller var det 2002? 2001, ja. Ja, 2001. Och du var med och organiserade det här jubileet och var med om det och reste dit upp. Är det några mer sådana här typ speciella, kan vi säga,
spektakulära resor och utställningar du skulle vilja ta upp? Ja, det har varit alla möjliga resor, spektakulära vet jag inte om man ska kalla dem. Nej, men de okay, har varit, det var lite fel. Väldigt, väldigt, väldigt intressant och spännande. På svenska betyder det, har det en negativ klang? Jag tänkte då på i ett annat språkstermer. Ja, nej, jag var tidigare i år, i januari, februari, så var jag inbjuden av argentinska Antarktisinstitutet att arbeta med deras forskare i fält. Och så jag fick flyga med en Hercules ner till Antarktis och bodde i ett tält där och dokumenterade verksamheten bland geologer. Och vi grävde fram en plesiosaurie och tog vara på en massa skelett från den som skulle bevaras. Och jag besökte Otto Nordenskiölds hus. Ja, men om jag som, inte kikar rätt i mina papper nu, förlåt jag avbryter det. Var inte det, hoppar du inte nu lite? Var du, har du inte varit i Argentina på liknande grejer förut? Jo, jag har varit. 2002 gånger, var det ett annat jubileum, vilket? Ja, då var det 100-årsjubileum för Otto Nordenskiölds Antarktis expedition. Så då arrangerade jag en resa dit ner med en massa svenskar och på vägen dit så blev jag utnämnd till svensk postmästare. Och fick ta med mig tre resväskor med post och här ser vi. I den bilden, är det tillfälligt från det där du är iklädd? Ja, här är ordnade posten då, ett litet jippo på Sjöhistoriska museet där jag blev utnämnd till postmästare och fick stämpel och postsäck i handen. Och dagen efter så reste vi ner till Argentina och Ushuaia, varifrån vi gick ombord på en före detta svensk isbrytare och seglade ner till Antarktis. Så vi hade då en väldig tur att det var öppet vatten nere vid Snow Hill där Otto Nordenskiöld hade tillbringat 2 år. Så vi kom fram då till hans hus som stod kvar i ganska gott skick än idag. Efter 2 år på den här relativt isolerade platsen blev Otto Nordenskiöld räddad av argentinare, va? Ja, det fartyg, hans eget fartyg som skulle hämta honom fastnade i packisen och skruvades ner. Och man fick tillbringa ett år extra här nere, en vinter extra. Och sen fick argentinarna skicka ner ett undsättningsfartyg som hämtade hem dem. Ja. Och det var en ganska stor sak. Och här kan vi se när jag sitter tillsammans med Stefan Heitz som har varit brittisk postmästare i Antarktis. Han var gärna assistent åt mig och vi satte upp stora postskylten på huset här och stämplade 2000 vykort och brev från alla våra medresenärer. Plus vi hade några tusen brev från svenska posten på bordet där. Men här är du alltså så att säga, officiell representant för svenska posten i Antarktis och stämpla brev som är postade där och ska gå hem till Sverige. Ja, det är en stämpel som bara användes en dag. Som och här kan vi då se att den användes på en dag. Och det måste väl vara en stämpel som eftertraktar bland frimärkssamlare sen? Ja, det hoppas jag. Är det den här stämpeln? Ja, just det. Det är den stämpel som står Snow Hill på. Antarktis. Och speciellt frimärke som gavs ut till jubileet. Och det var inte utgivet ännu i Sverige när vi reste hemifrån. Så jag fick i smyg med mig då ett par tusen frimärken som vi kunde sälja till våra medresenärer. Så det var väldigt populärt bland resenärerna. Men det här är väl ett typiskt exempel på hur du knyter ihop två av dina stora intressen. Polarområdena och filatelin, frimärkssamlandet, eller hur? Ja, jo, det gör jag alltid. Jag försöker alltid knyta ihop allt möjligt som jag blir inblandad i. Och det sen på vägen hem därifrån så var du vadå, tillfällig svensk postmästare i Buenos Aires någonting, eller har jag för mig jag har hört talas om? Ja, argentinarna ville ju markera 100-årsjubileet av räddningen av Otto Nordenskiöld. Och då blev jag nedskickad som postmästare att öppna ett svenskt postkontor på en frimärksutställning där nere. Och vi ska se där. Här är en bild från det tillfället och här inne i mitt postkontor som Sveriges ambassadör Madeleine Ströje-Wilkens kom och hälsade på. Jag fick ta hand om ambassadens all post, för det var ju halva priset att skicka hem posten via mig med svenska frimärken och med argentinska frimärken. Det är nog, vi får beklaga inför tittarna den dåliga bildkvaliteten något, men det var du som syntes i dörren där. Ja, jo, det skulle föreställa mig, det är riktigt. Här har vi en särskild, är det ett frimärke eller vad kallas det? Det är en poststämpel. Ja. Det är en särskild poststämpel på, den är lite, skrivet på spanska då. Den är lite unik för att vara svensk, därför att all text är på spanska och använd i Buenos Aires då i samband med den här frimärksutställningen.
ser Otto Nordenskjöld till vänster och kapten Irisar som var kapten på undsättningsfartyget Uruguay som vi ser i mitten där. Den här måste ju vara väldigt unik i frimärkssammanhang. För det är alltså en svensk poststämpel som om jag kommer ihåg rätt vad du berättat för mig tidigare eller om jag läst det, den var giltig flera dagar. Normalt en poststämpel giltig bara en dag. Ja, man, i normala fall har man bara ett datum angiven på en poststämpel. Men här skulle då utställningen pågå i 7 dagar och jag hade inte lust att ha 7 olika stämplar. Nej. Så jag lyckades få posten att gå med på att sätta ett tidsintervall i stämpeln. Buenos Aires 18-25 november 2003. Ja, just det stämmer. Sen borde väl vara unik på ett annat sätt därför att det är alltså svenska postens stämpel för ett tillfälligt svenskt postkontor i Argentina. Ja, just det. Det är ganska ovanligt också. Vad är en sån värd i filatelisammanhang? Ja, det är inte värt några stora pengar, men en 50-lapp får man kanske betala. Men det är i alla fall relativt. För ett kuvert. Pengar är det inte så mycket, men den är alltså ändå ganska unik och speciell. Ja, jo, för bland polarsamlare är den uppskattad. Ni, den lilla gruppen av specialfilatelister som är polarfilatelister. Jo, då, det är mycket energisk och spännande grupp människor som samlar just på polarpost. Vi går tillbaka lite, lämnar det här med de polarsammanhangen, vad vi ska kalla det för, och titta på din civila karriär som uppfinnare och affärsman och entreprenör. Efter du hade startat ditt företag Materialdata, så fortsatte du även med andra uppfinningar. Du har bland annat, har jag förstått, uppfunnit ett elektroniskt körkort, eller ska man kalla det lås? Eller? Ja, du har ett sånt det, här, kan visa, ja, jag har med mig ett sånt här elektroniskt körkort. Och det ser ut som ett plastkort och körkort kanske. Men finessen är att det har ett chip inuti. Och här ligger då alla körkortsdata lagrade. Ja. Och vitsen med det här är då att körkortet är tändnyckel till bilen. Ja. Och orsaken att jag kom på den här idén, det var då att min styvdotter som var 22 år gammal blev tragiskt elkörd av en körkortslös berusad bilist utanför Stockholms universitet. Men vad kommer det här med alkoholen in i det här? Ja, det kommer ju också in så. Dels är det så att hälften av alla berusade bilförare saknar körkort. De har blivit av med det vid tidigare fyllekörning, men de fortsätter ju att köra i alla fall. Men om fylletest ingår inte i det där? Men det är det kan man om man vill. Kan man programmera in det, men hur ska det gå till? Jo, det ligger då den som har blivit dömd för att fylleri. Ja, ja. Han men jag menar att om man just nu är full, om en som har ett giltigt körkort och inte dömd, det kan inte gå in i det där, eller hur? Nej, om man inte blivit dömd någon gång så slipper man ju blåsa i ett alkotest. Men man förhindrar alltså att folk utan körkort som är fulla. Ja. Man måste ha ett giltigt körkort. Alla som är utan körkort stoppas. Olovlig körning förhindras med det här. Ja, just det. Och det betyder att vi räddar 100 liv om året i Sverige. Och det här har du fått priser för? Ja, jag fick Europakommissionens IT-pris för den här uppfinningen. När var det? 95 och jag fick MHFs guldmedalj. Motormännens helnykterhetsförbund här i Sverige. Ja, just det. Och jag blev mycket uppmärksam. Guldmedalj fick du, var det 96? Var det? Ja, just det. Men tyvärr så har ju Vägverket inte tyckt att det här är någonting att satsa på. Så att det har ju stoppats av Vägverket att det blir verklighet. Så det är en goldbergsk, vad ska vi säga, innovation som ligger på hyllorna mest? Ja, just nu ligger den på hyllan. Vi får se hur länge det blir, men jag hoppas inte allt för länge. För att det, på Europabasis skulle ett sånt här körkort rädda 5000 liv om året. Mm. Och det finns ingen annan teknisk trafiksäkerhetsprodukt som skulle komma i närheten av det. Mm. Och den kostar ingenting. Mm. Om vi återvänder till filatelin och ditt polarintresse, så har du gjort en hel del filmer också och tv-program. Inte bara för oss här på TV Sydväst, du har väl gjort tv-program för de stora tv-kanalerna också? Ja, jag har gjort till Sveriges Television. Jag har gjort 2 halvtimmesprogram från Antarktis och 2 halvtimmesprogram från Spetsbergen. Sen har du varit reseledare. Är det vanliga i polartrakt, är det vanliga turistgrupper? Eller är det såna här polarintresserade eller filatelister med polarintresse, eller vad är det? Ja, filatelister, några har jag varit med, men jag är engagerad som föreläsare ombord.
och föreläser och visar film från polarhistorien. Och då annonserar man ut då att jag är föreläsare, och då är det människor med speciellt polarhistoriskt intresse då som anmäler sig på de här resorna, och ofta är det vänner till mig som följer med. Så det försöker jag göra, en resa varje år runt Spetsbergen, och då gör jag en till Antarktis. Är det bildarkiv inne i kontrollrummet som du, ja, som innehåller bilder du har haft med dig här med polarbakgrund och liknande, och så ser vi nu en samling brev och frimärken. Vad innebär det om vi kan få ut den bilden? Ja, det här är en liten kul grej. Argentinska postverket kontaktade mig för att jag har ett ganska stort bildarkiv, och de ville då ha bilder från Otto Nordenskiölds expedition och tillstånd att använda dem på ett frimärksblock som de skulle ge ut. Så det fick de. Och till min överraskning, när jag fick då se det där frimärksblocket, så hade de satt mitt namn ute i ena kanten på blocket, att fotorna kommer från min fotosamling. Mm. Så det är första gången jag har mitt namn på ett frimärke, och det känns väldigt kul. Jaha. Jag tänkte på att det här med frimärks samlat och Svalbard. Vad innebär det? Är du engagerad då i mycket föreningar och liknande? Jag har hört att du har varit till föreläst, var det på Travelers Club i London eller Explorers Club kanske i New York? Ja, det har jag också varit. Och jag är sekreterare i Svenska Polarklubben sedan 37 år tillbaka. Jag sitter i styrelsen för något som heter Travelers Club och medlem i Explorers Club också i New York. Så att, där träffar man många intressanta människor som färdas bland annat i polartrakterna. Du hade varit någon expedition i Ryssland du hade varit på? Ja, jag fick inbjudan att följa med att inviga två forskningsstationer som Sverige hade varit med och finansierat. Och, så där reste jag tillsammans med prins Philip från England och Jens Wahlstedt. Nej, jag får inte fram dem tyvärr. Nej. Och, så att, det var ganska spännande att stå framför 12 tv-kameror från 12 tv-kanaler och hålla invigningstal vid stationen där. Och så försökte jag naturligtvis att få några poststämplar från evenemanget och lyckades med konststycket att få prins Philip att signera ett par kuvert, och det har han aldrig gjort förut. Vad kan vi få se mer om bilder efter den här som du har med ditt eget? Ja, ser man på att du hade varit färdigt med bilder där inom det bildspelet. Om vi återvänder här då till din, ska vi kalla det för, civila karriär. Så hela tiden det här med polarhistorien, alltså kan vi kalla det för en bisyssla, eller har du delvis också kunnat försörja dig på det? Det har varit en hobby i större delen av mitt liv, men de sista 4-5 åren så har jag faktiskt kunnat inte kanske leva på det, men det har varit bra bidrag till familjeförsörjningen. Jag har fått en hel del konsultuppdrag i polartrakten och fått uppdrag att göra utställningar på en mängd olika museer i Skandinavien. I Norge har jag nästan varit på varenda museum med olika utställningar och gjort dokumentärfilmer och så vidare. Så det har blivit väldigt spännande. Jag tänkte på att det är en sida av din verksamhet som inte jag har berört här. Och det är ju att jag nämnde massa olika saker du har pysslat med. Men du har också varit lite av samhällsdebattör, speciellt de senaste åren. Framförallt i områdena som gäller klimatfrågor och miljödebatten. Ja. Och det här med de katastrofteorier som många för fram. Jag har förstått att du är väldigt kritisk mot det och anser dig ha fakta och som talar för, du har själv forskat, du citerar annan forskning som talar för att många av de här påståendena är överdrivna. Ja, när jag var på Svalbard 1966 då på expeditionen en hel sommar så hjälpte jag till att borra upp iskärnor på inlandsisarna och ta upp sjösediment, och jag blev god vän med väldigt många polarforskare som sysslar just med klimathistorisk forskning. Bland annat professor Vibjörn Kalén som är mycket nära vän till mig, och jag har följt hans karriär i 40 år. Och för 2 år sedan så läste jag en notis i tidningen om där det framgick då att vattenånga är den helt dominerande växthusgasen och inte koldioxid som man läser om varje dag. Och det var just den felande länken för mig. För jag tyckte att det var mycket som inte kunde stämma. Så då började jag rota lite i det här och läsa artiklar och gå in på internet och ta fram forskningsresultat. Och fann att det var mycket konstigheter. Och
Vid ett tillfälle så var jag på Tekniska högskolan där det var ett möte med World Watch Institute och Anders Wickman var där och höll ett litet föredrag och han pratade om the climate problem hela tiden. Och när jag lyckades snappa åt med mikrofonen så frågade jag honom, vad är det som är climate problem egentligen? Mm. Ja, då så sa han att, då var jag alldeles perplex först, men så sa han, ja, jag måste ta ett diagram och visa då. Så visade han ett diagram som ganska känt, som kallas för hockeyklubban, som är ett rent falsarium som har tillverkats i Amerika, som visar konstant temperatur över 900 år. Men hur kan och du komma med sådana påståenden? Jo, låt mig förklara. Ja, alltså, jag förstår. Ja. Så diagrammet visar att det är 900 år konstant temperatur, mer eller mindre. Och så skjuter den brant upp så att det ser ut som en hockeyklubba. Men med mina skolkunskaper så visste jag att det var en liten istid mellan 1600 och 1800. Jag visste att det var varmt på medeltiden, varmare än vad det är nu. Va? Mm. Det framgick ju inte den här kurvan, så det insåg jag med en gång. Sen finns det då väldigt noga utrett och bevisat att den här hockeyklubban som FN:s klimatpanel lanserar är ett rent falsarium. Men det visste inte Anders Wickman. Så när jag stoppade honom och sa att den där kurvan kan inte komma dragandes med, för det är ett rent falsarium, då blev han alldeles tyst en lång stund. Och så frågade jag honom, hur mycket är den här dramatiska temperaturhöjningen till höger på kurvan som han hade där då? Ja, då sa han att 0,6 grader de sista 100 åren. Mm. Och då sa jag att ja, det tror jag också att det är. Men jag kan inte avläsa 0,6 grader på min termometer hemma. Är det så dramatiskt? Mm. Och värre än så är det inte. Det är fullständigt normal temperaturhöjning som har skett som återgång efter en speciellt liten istid. Sen jag jobbar vidare med det här. Och, men vänta inte Fred, det finns ju många andra rapporter. Och alla kan väl inte vara falsarier? Nej, det har jag inte sagt. En rad pålitliga och seriösa personer som är djupt oroade över växthuseffekten och klimatförändringen. Ja, visst är de det. Är det ingenting vi ska ta åt oss och bli oroade för av det här? Nej, inte ett jäkla dugg. Därför att alla de här skrämskotten kommer från så kallade klimatmodeller. Och de är felaktiga allihopa. Och jag råkade bli, på grund av det här händelse med Anders Wickman, det ledde till att rektor för Tekniska högskolan beslöt sig för att ordna en klimatkonferens. Och så utnämnde han mig till generalsekreterare för den. Så jag kom i närkontakt med världens ledande forskare. Och vi hade då 120 forskare från 11 länder som kom till konferensen. Och då fick vi höra att molnbildningen är mycket viktig för klimatutvecklingen på jorden. Men det går inte att modellera molnbildningen. Och kan man inte modellera molnbildningen, ja, då har man ingen klimatmodell av värde. Mm. Men trots det så presenteras den ena värre klimatmodellen än den andra som att jorden håller på att gå under, vilket är fullständigt nonsens. Den här uppgiften som generalsekreterare för den här klimatkonferensen på Tekniska högskolan, kan man säga att den har på sätt och vis startat ytterligare en form av ny karriär för dig? Du reser runt och debatterar och föreläser på en rad stora och berömda universitet världen runt, framförallt i Amerika har jag förstått. Nej, inte ännu, men jag har fått en inbjudan. Du har fått inbjudningar i alla fall. California Institute of Technology, så att 10 januari ska jag vara där och föreläsa om klimatutvecklingen och vad som är sant och osant som står i media. Men det är alltså till en följd av den här konferensen på Tekniskt du talar om? Ja, det ena är det andra. Jag har fått några artiklar publicerade, jag har varit med på tv-debatt och sådär. Det är intressant hur man som fullständigt okänd kommer in på ett ställe och så sprider sig vågorna och det ena ger det andra. Och det är en väldigt spännande process att uppleva som fullständig outsider och icke-klimatforskare. Men för det är jag inte. Jag bara analyserar klimatrapporter. Ursäkta frågan. Mm. Mm. Finns det inte väldigt risk för att du blir oerhört nedklubbad i de här sammanhangen? Det finns ju just nu en väldigt kompakt opinion. Kanske inte alltid vetenskaplig, många gånger tyckare och politiker och liknande mediafolk. Men också vetenskapsmän som hävdar precis rena rama motsatsen. De har inga bevis. De säger bara att alla forskare är överens. Mm. Det är det argument de använder. Det råder konsensus. Det finns ingen annan förklaring. Det är det de säger, allihopa. Jag har inte sett en enda sån forskare som kommer med något skrämmande som har något bevis på det. Men ska vi se, var det inte bara för några månader sedan i höstas som en känd brittisk personlighet som tidigare tror jag har varit
rektor eller lärare vid, tror jag, London School of Economics. Var det Stein han hette? Göran Stern. Han har varit på Världsbanken också. Ja, just det. Jo, han och han kom stort med detta och till och med Tony Blair tog intryck av det och talade om det. Det var på uppdrag av Tony Blair. Han gjorde den här rapporten och det är ett fruktansvärt slöseri med papper. Mm. För att den är fullständigt meningslös. Han utgår i sin rapport för att det ska bli 3-4-5 grader varmare om 30-40 år. Det blir det. Men hans rapport, det finns inget felaktig. Ja, bygger på fullständigt felaktiga förutsättningar. Är det alltså att han är ekonom, du menar? Han har godtagit naturvetarnas premisser. Ja, men hans rapport är riktig i alla fall, de ekonomiska konsekvenserna, om det skulle bli en sån här klimatförändring. Det tror jag inte heller. Ja, men du kan bara avgöra det. Du är inte så att säga ekonom som han. Du kritiserar en del av de här debattörerna för att de inte är naturvetare. Men det finns ekonomer som har kritiserat honom också. Så du menar att den är dubbelt ifrågasättbar? Ja, det är... För det första är premisserna, de naturvetenskapliga. Ja, de är helt felaktiga i sammanhanget. Och sen menar du att det inte ens säkert om de ekonomiska konsekvenserna? Nej, det kan man bara spekulera. FN kommer själv med en ekonomisk rapport som avviker 500% från det Stern har påstått. Så att vi får se var det där slutar någonstans. Mm. Ja, jag förstår med de attityderna så... Ja. Jag kan ge ett exempel. Eller att du ska säga, de åsikterna är väl viktiga? Förlåt, ge ditt exempel. Ja, jag är ute med åsikter. Det trista är att det har blivit någon slags tro och religion i det här. Vilket är fruktansvärt. Utan jag håller mig till vad som är fakta och vetenskap och fysik. Jag har tittat då på hur kolcykeln ser ut på jorden. Och det är då alla är överens om de siffrorna. Och de visar då att haven och biomassan på jorden absorberar all den koldioxid som vi människor genererar på ett helt år i alla våra kraftverk och bilar och flygplan. All den koldioxiden, 6 gigaton kol, absorberas av naturen på 12 dagar. Mm. Och det har fått bekräftat av alla experter. Och då menar du att det här är en alltså oerhört överdrivna påståenden? Ja, då måste man ju inse att vi kan inte rubba koldioxidbalansen i atmosfären om naturen tar hand om rubbet på 12 dagar. Och haven avger 90 gigaton koldioxid och absorberar 92 gigaton. Alltså det är 7-8 gånger mer än vad vi människor producerar på ett helt år. Och det sker helt naturligt. Mm. Och det har med havsvattentemperaturen att göra. Men det här är ju påståenden. Nej, som det är fakta. Säger det är fakta. Du säger att det är fakta, ja. Ja, det är men det. Men de fakta, oavsett vad vi kallar det, så är det fakta som... borde provocera en hel del miljödebattörer idag. Har du fått några kraftiga mothugg där du är beskylld för att vara uppköpt av någon industri eller något annat? Eller är du relativt okänd ännu? Ja, men det är intressant att jag är inte klimatforskare, men jag har en gedigen vetenskaplig utbildning. Och, du kommer från en familj också som naturvetare. Ja, din far var väl professor i medicin, men det har ju inte kanske med det här. Men i alla fall, jag minns ett föredrag jag höll på Rotary och det jag redogjorde för fakta om klimathistoria, när det varit kallt och varmt på jorden och vad som har hänt och varför. Och när jag var färdig så var väl alla som satt där utom en person ganska övertygade om att det stämde väl bra det jag hade sagt. Det var ingen som kunde hitta något fel på det. Men då var det en kvinna längst bak, en ung kvinna, som hoppade upp och sa: varför ska jag tro på dig? Och då sa jag: du ska inte alls tro på mig. Du ska göra det jag har gjort. Du ska gå ut och titta på internet och leta reda på forskarrapporter och ta reda på fakta, vad som gäller. Och så får vi se vad du kommer fram till. Det är det jag har gjort. Det här är vad jag har kommit fram till. Mm. Då var det tyst på henne. Mm. Växthuseffekten då? Du är ju polarforskare. Ja, just det. Och jag har frågat... Även om det är historiska saker du forskar, men ändå. Växthuseffekten är intressant. Jag har frågat 20-tal riksdagsmän. Vilket är den dominerande växthusgasen? Mm. Alla svarar... koldioxid. Mm. Sanningen är vattenånga. Mm. 96% av växthuseffekten på jorden är vattenånga. 3% är koldioxid. Mm. Det är sanningen. Och vattenånga kan vi inte undvika, och menar du att det har vi hela tiden. Har vi hela tiden. Uppvärmning av haven. Blir det för varmt så blir det mera vattenånga. Blir det mera vattenånga blir det mera moln. Molnen reflekterar solstrålning, blir kallare. Och så sker en växelverkan hela tiden. Mm. Så att koldioxiden har en mycket, mycket liten växthuseffekt. Ursäkta mig, och lite förkylning fortfarande. Du, då denna växthuseffekt som många säger sig vara djupt oroade för, det tycker du är inte någonting jag kan lugna dem att de kan sova helt lugnt, de kan köra hur mycket bil de vill. Däremot så är jag mycket oroad över
problemen framöver med våra energiresurser. Olja och gas är en ändlig resurs som vi måste hushålla mycket väl med. Jorden är överbefolkad. 1,5 miljard människor saknar färskt vatten. Det beror ju på att vi har 1,5 miljard för många människor på jorden. Det är ju där de stora problemen är. Och det där borde politikerna fokusera sin uppmärksamhet och pengar på. Hur ska vi lösa de problemen framöver som kommer att bli väldigt svåra? Klimatproblemet är inget problem. Alltså tillbaka till det man talar väldigt mycket om på 50- och 60-talet. Familjebegränsning, familjeplanering, barnbegränsning. Ja. Som verkar, jag vet inte, jag följer inte den här debatten särskilt nära. Men det verkar som de frågorna har kommit lite i skymundan de senaste decennierna. Ja, men man blir betraktad som rasist om man säger ordet överbefolkning. Det är ju ett fult ord idag. Och det är ju det man egentligen måste titta närmare på. Hur ska vi få plats på jorden framöver? När jag gick i skolan så minns jag att vi var 2 miljarder människor på jorden. Nu är vi 6 miljarder. Och det trodde man inte skulle fungera för några år sedan, att vara 6 miljarder på jorden. Lyckligtvis på grund av klimatuppvärmningen så kan vi få fram mera grödor och odla mera. Bara den här uppvärmningen som vi har sett det här århundradet gör att våra träd växer mera i Sverige. De växer så mycket mer att det räcker till en årsproduktion av papper. Så vi ska vara väldigt glada över den värmeperiod vi råkar ha nu. Men den kommer gå över om 15 år. Då spår ryska experter på att vi kommer in i en ny liten istid. Så att det kommer bli några grader kallare. Hur ska man klara försörjningen av livsmedel då? Ja, det blir knappare produktion i Sverige naturligtvis. Det gör det. I sådana länder som är relativt nordliga? Ja, vi ligger ju på landen. Så att vi är väldigt känsliga för klimatvariationer i Sverige. Är man nere i Sydeuropa så har det inte så stor betydelse om det är 20 eller 22 grader när saker och ting ska växa. Men alla artificiella metoder inom jordbruket och genmanipulation och liknande, kan det vara en räddning? Det vet jag inte. Jag är inte. Det är inte ditt område? Det är inte mitt område. Det får man hoppas. Att det har väl varit i vissa sammanhang att man har kunnat förhindra insektsskador på grödor via genförändringar och så vidare. Så att då är risproduktionen är mycket större idag tack vare modern teknik och sånt där, vad jag förstår. Men jag vet inte mycket om det. Men sammanfattningen av ditt här de senaste åren inhopp i miljödebatten. Sammanfattning kan man säga att du menar att folk oroar sig alldeles för mycket. Ja, nu gjorde du samma misstag som många andra. Ja. Du sa miljödebatten. Ja. Man blandar ihop miljö och klimat. Det är två helt olika saker. Okej, då säger vi klimatdebatten. Ja. För miljöfrågorna är du delvis lite mer oroad, har jag förstått. Ja, alltså, nedsmutsning. Självklart är jag emot nedsmutsning och allting sånt där. Det är klart att vi ska ha ren rökgas från kraftverk och så vidare. Det är självklart, det behöver man inte prata om. Och det har även en energipolitisk bakgrund det. Ja, men folk blandar ihop miljö och klimat. Och se Al Gores film, det är ständig sammanblandning. Det han säger om klimat, 5% är korrekt vetenskapligt sett. Det är skrämmande. Och svenska forskare försvarar Al Gore och säger att ja, han har inte rätt i alla detaljer, men han har rätt helhetsbild och hans tvivelaktiga ändamål helgar medlen och sådana där kommentarer får man läsa. Det är ju skrämmande. Vad har du för planer den närmaste tiden när det gäller det här med ska vi säga, ditt inhopp som jag sa i klimatdebatten. Ja, har du planerat något särskilt? Skriver du på någonting? Imorgon ska jag ha en artikel färdig för publicering i år åt en tidskrift och jag ska skriva en vetenskaplig rapport som visar att vi människor har inte påverkat klimatet. Så jag har hittat de vetenskapliga bevisen för det. Och jag ska släppa den nyheten på konferensen i Kalifornien nästa månad. Och det rullar på. Jag ska hålla en hel del föredrag. Fred, du har inte berättat så mycket om personliga sidan av ditt liv här. Hur ser det ut med familj och liknande? Ja, jag har två barn, en son och en dotter, två barnbarn. Två barnbarn. Min fru har en dotter kvar i livet med ett barnbarn. Ja. Så att jag är... Hur gamla är dina barn? 35 och 33. Och barnbarnen? 2 år och 4 månader. Ja. Du är stockholmare kan man säga. Sen du kom från Norge har du bott i Stockholm. Bott i Stockholm hela tiden. Större delen av ditt liv, Östermalm och nu Lidingö. Ja, jag har bott Lidingö 40 år. Ja. Och när du inte reser på din fritid och delvis också din arbetstid i polartrakterna, har du några andra sådana här ytterligare kan vi säga specifika hobbies? Du verkar vara en man som sysslar med väldigt många saker. Jag försöker producera ett halvtimmes tv-program varje månad.
Det är en av mina sysselsättningar. Just nu håller jag på att bygga om huset lite grann hemma och moderniserar. Och jag har en båt. Jag trivs att vara ute i skärgården på somrarna. Ute med båten. Och jag gillar att åka skidor, spela golf. Så jag har inga fritidsproblem. Nej, det förstår jag. Jag har förstått att du tänker återkomma med en produktion om här för TV Sydväst om de här klimatfrågorna. Ja, om jag blir ombedd så ska jag gärna göra det. Ja, jag tror faktiskt att du redan har blivit ombedd. Vi kanske glömmer det här intervjuögonblicket. Men då får du räkna med att vi kanske ställer dig mot andra sidans experter. Mycket gärna. Det är det bästa jag vet och diskutera med andra experter och Då ser vi fram här mot en livlig debatt inom det området. Det är jag beredd till. Då, Fred, ska jag tacka dig för att du kom ikväll och ville berätta om dig själv. Tack för att jag fick komma, det var mycket trevligt. Ja, det här var allt från TV Sydväst för ikväll.